Nu ska vi se här då. Nästa punkt på programmet, det är Peter, Beiron och Mikael. Här är nog stämmans yngste dragspelare som bor på hotellet. Vi hade ju musikskolan här, de var lite yngre. Men som är med och spelar här, Beiron som är mest eller yngst. Ja, vad gillar du en sån här kille som du för dragspelare då? Julan på Sundqvist gillar han. Ja, det hör ni. Det finns ju sämre. Det är så här också. När ni ändå står här på scen så skulle jag vilja meddela att här på Älvdalsträffen så har vi någonting som vi kallar för ett stipendie till en dragspelare som vi antar kommer bli lovande i framtiden och föra de här traditionerna vidare. För att visa den uppskattningen så har det i år utfallit på dig, Beiron, att få motta det här stipendiet. Klocka. En porfyrklocka. Varsågod. Och lycka till i framtiden med allting här. Du vet vad porfyr är. Det har du sett idag på museet, va? Den här stenarten som är speciell för Älvdalen. Klockan är gjord i porfyr och så är det ett dragspel på. Kan du ha hemma. Men det finns en hake med det här. Vet du vad det är? Ingen aning. Du måste spela en bit till. Jag håller den så länge. Ja, vill du ha med dig gubbarna? Ja, då gör vi det. För ni vill höra en bit med Beiron till, va? Ja, jajamän. Varsågod, Mikael, Beiron och Peter.